Tack Nils och välkomna till avsnitt 76 av Ventil. Idag pratar vi om de här spelen som bara ligger där på ens hylla, eller den digitala motsvarigheten till hyllan, nämligen ens Steam-bibliotek. Spelen som bara ligger där orörda, samlar damm, som man köpt för så länge sedan, men som inte fått någon som helst beröring eller kärlek på hur länge som helst. Vi ska alltså prata om spel man aldrig kommer klara. Och med mig idag för att diskutera det här ämnet har jag Adam Apelsinen Andersson och Henrik alltså Hästskon. Ja. De här smeknamnen är så otroligt underliga. Bara vart kommer nej, de ifrån? Jag vill egentligen ha smeknamn som var i djurriket eller så här fauna eller flora. Men det var lite svårt. Jaha. Ja men så här, det är så gött med så här vad fan heter han? Någonting äpplet heter någon heter kvisten. Det finns en hel lista på Wikipedia med idrottsmänniskor och deras smeknamn. Ja, okej. Okay. Och därifrån tog du våra namn då, eller vadå? Ja, men ni fick lite sportiga smeknamn. Så ja, apelsiner. Full med C-vitamin, ja. Så det är ju klart. Så det, varför jag en hästsko? Ja, jag vet inte riktigt. Det var det första som kom på H. Ja. Jag ville ha ett substantiv och det fick du helt enkelt. Hur mår ni? Alltså som vi sa alldeles för en liten stund sedan, så känner jag en otrolig positiv energi som bara flödar i det här Skype-samtalet. Men varför känner du det nu Adam? Nej, men det är ju för att den fjärde medlemmen i Ventil-casten, jag tror han är i London och tittar på det här jävla, vad heter de? Muse. Arre, han är ju iväg och kollar. Jag tror han skulle se 4 eller 5 spelningar på en vecka. Ja, det är helt sjukt. Ja, alltså. Det är fan sick. Ja, jag såg hans första Facebook-post idag. Ja, eller hans Facebook-post från första spelningen som ska vara ikväll. Det är faktiskt helt sinnessjukt. Men jag kan också tycka att det är imponerande att man kan ha ett sånt engagemang för någonting samtidigt. Det är, Men Ari är ju en engagerad person på så sätt. Eller så här, han kan också, det har vi pratat om förut. Han kan säga så här, men vad ska du göra heller? Nej, men jag tänkte spela lite Deus Ex. Och sen pratar man om på måndag. Och bara, vad har du gjort då? Nej, jag varvar hela Deus Ex. Och så har man suttit och tryckt här, ett jävla spel. Han trycker typ 3 spel på en helg. Varvar med Crypt of the Necrodancer samtidigt också. Jag vet inte vad han har för tidsmaskin stående hemma eller vad fan. Han det är. Har ju en sån där Hermione nyckel Tidvändare. Tidvändare, precis. Hallå, jag har skrivit här i mitt manus. Har något kul hänt sen sist? har något kul hänt sen sist? Det är väldigt relativt. Jag vet inte vad är det du syftar på? Jag tänkte kanske i allmänhet bara, eller så tänkte jag kanske om ni spelat något bra spel. Jag tror Henke har någonting. I båda kategorierna. Ja just det, du har ju spelat Shikyu. Jag fick en betonyckel av Shikyu utav Gatling Goat. Ja, det här spelet fint. Som vi testade på Dreamhack. Och nu ska jag göra en Ari Rainman Korsinjowski och droppa avsnitt. Nej, jag har ingen aning om vilket avsnitt det var. Men det var Dreamhack-avsnittet. Det är andra Dreamhack-avsnittet. 50 det är bara backa tillbaka och lyssna. Där spelade vi Chicka i alla fall. Det var helt kaosigt. Men vilket fantastiskt spel alltså. Jag kan säga att det är skitsvårt. Jag menar verkligen skitsvårt. Jag fick till och med meddelanden från en av utvecklarna och bara så, let the rage begin. Oj, jag blir så här bara, då vet man att det är på riktigt. Jag känner bara, vad ska jag förvänta mig av det här? Alltså jag blir ju mer rage än vad jag blev när jag typ spelade Super Meat Boy. Där man dör hela tiden. Ja, det tänkte jag på faktiskt när vi pratade om det förut. Så här, jag tänkte direkt så här, är det värre än Super Meat Boy? Man har inte samma kontroll. Man kan ju liksom styra sig på ett helt annat sätt. Ja, Super Meat Boy. Där vet man i alla fall åt vilket håll man rör sig när man liksom trycker åt på. Ja men exakt, det är ju smooth som fan och så jävla bra kontroll. Där kan man vara blind och spela, för det spelar ingen roll. Du bara flyger åt alla håll. Det är fan svårt, alltså riktigt svårt. Jag har börjat så här, liksom få lite grepp om hur man flaxar omkring. Men det är så sjukt svårt. Och efter typ 10-15 banor så ragequittar jag bokstavligen. Jag bara, nej. Hur gick det till? Slog nej, det någonting? Nej, alltså jag blir helt tyst när jag ragequittar. Jag blir bara tyst, stänger ner och därifrån. Helt bara. Det är lite såhär seriemördarvarning på det. Lite såhär metodiskt lite, kan man väl säga. Jag har slutat ragequittar sedan jag sabbat tangentbord när jag spelar Quake på Dreamhack, tror jag.
Jag trusade lite grann på det, alltså, av ren ilska. Men det är väl på Dreamhack om något ställe som man ska rage quitta, tänker jag. Jo, precis. Alltså, jag blir, jag vet inte vad som hände, jag blir dödad. Alltså, jag bara klöv mitt tangentbord sen, från 90-talet. Ja. Alltså, det här stora mekaniska sakerna. Så klöv jag det på mitten bara. Jag blev helt tyst, gick upp till datorhallen, köpte ett nytt för 50 spänn och kopplade in datorn och spelade en ny match. Sen pratade jag med dem som satt bredvid mig. Fantastiskt. Jag bröt av en skiva en gång på PlayStation 1. Jag minns inte vilket spel det var, men jag blev så jävla arg, så jag gick fram till PlayStation 1, tog ut skivan och försökte bryta av den och insåg att en skiva är jättemycket mer hållbar än man tror. Så jag bara, jag var inte så gammal här, så jag bara, vad fan? Så här blev jag ännu mer arg för att jag inte fick av skiten. Vilket antiklimax när vi ska ta sönder den här. Jag vet inte, när jag var inne i min WoW-karriär och vi liksom wipade en hel kväll, så tog jag till slut musen i någon form av lassorörelse och bara fortsatt slå den ner i bordet till den liksom pulveriserades. Ja, det var... Det är fantastiskt, det är fint. Tillfredsställande ändå. Vilka psykopater vi låter som. Ja, det om det. Vi har ju ett gäng sociala medier som man kan följa stämmer. Oss på. Stämmer. Vilka Instagram, är de, Adam? Twitter, Facebook. Blundar jag här för jag måste komma ihåg det med rätt ordning. Ventilpodd heter vi där. Och givetvis så ska ni lyssna sen via radioplay.se eller radioplay-appen om man vill bli lite före där. Det är lite coolt att vara före. Och ett hett tips är ju också att, ska ni följa oss någonstans, följ oss på Facebook, för det är där det händer, absolut mest aktiva. Ja, det är absolut. Och jag tror att vi har fått tillbaka våran svarstid nu på meddelanden. Vi har det. Jag tror det. Jättekort. Vi hade jättekort och sen gick den upp till jättelång, men nu tror jag den är ganska kort igen. Ja, det är skönt. Det är skönt. Oj. Ah, shit, vi måste vara snabba där. Hörrni, jag tror det här kan bli ett av våra mest ångestladdade avsnitt någonsin faktiskt. Kan stämma faktiskt. Ja. Mm. Ja. Ni håller med om den tesen. Ja. Nej, men för så här, det jag tänker är den här känslan när man då har ett spel eller flera spel som man känner att man borde klara, men som man inte riktigt orkar av olika anledningar. Det blir verkligen ångestladdad. Särskilt när man då kanske tar upp sitt Steam-bibliotek och spelen bara är där och stirrar på en liksom så här. Har ni några sådana spel som stirrar på er? Alltså, jag har ju en hel del sådana spel, men jag har börjat med någon form av, vad ska man säga, taktik där jag inte har dem. Jag har inte spel som jag inte spelar installerade, så att det inte blir det inte ser så många ut när man bara visar den här listan över installerade spel. Då kanske jag ser 5-6 stycken, då bara, men det där är ju lugnt. Sen råkar man komma åt den där knappen, så ser man hela listan och tänker, Det går ju också att, jag tror till och med det går att dölja spelare, så kan man kategorisera. Ja, jag kategoriserar de favoriter och sådana som jag inte typ vill spela. Ja, en ångestkategori kan man typ. Det är alla utom mina favoriter. Ja, men är det, Henrik, för dig, är det ångestladdat liksom? Men alltså, jag vet inte, jag har många ångestladdade minnen från sånt här liksom. Jag har många spel från min barndom som jag inte har klarat, som fortfarande ligger och tär på mig lite grann i bakhuvudet. Som vilka då? Ja, men inte där kanske, men jag tänker på ibland och bara så här, jävlar, jag borde ha klarat det där egentligen. Ja. Nej, ett spel sånt är så löjligt egentligen. Jag spelade Magnus och myggan. Vänta, det där liksom, det var också ett sånt här lärospel. Ja, lärospel på något sätt. Ja. Och jag spelade det här jättemycket när jag var liten. Sen så försvann det, skivan, och det jag glömde liksom. Vi kom aldrig så långt. Sen så hittade jag liksom det på något CD-on för typ 10 spänn. Så jag beställde hem det. Jaha. Och så spelade jag igen bara för att säga, jag ska fan klara det här. Gjorde du det då? Det gjorde jag inte. Ah, nej. I slutet av spelet så finns det en bugg som gör att du bara, att det kraschar. Och du får börja men då är det ändå... Då är det okej att du inte har klarat det. Så jag körde runt där flera timmar liksom, och bara så här, jag ska fan klara det här. Jag ska klara det här. Och sen bara rätt avslut. Och jag sitter och bara... Det här Henrik för andra gånger i sitt liv tar sönder ett tangentbord som man bryter på mitten. Ja, nej, det var inte så illa. Det var efter den tiden. Så att, jag var lugn och fin med seriemördartaktiken istället och bara stirra blankt. Men efter det så liksom, skivan är borta. Jag tänker inte spela det igen, för jag vet att jag inte orkar med det. Så jag får leva med den ångesten resten av livet.
Nej, men jag tycker, ja, men framförallt just den game crashing buggen så att säga, gör det, ja, verkligen. Det, då är det alltså, okej okay att det, ja, du inte har klarat den. Du har ju försökt. Klarat det kan, så långt som du kan klara det på något beteende. Sätt. Så att det är det okej. Okay. Har du några sådana gamla spöken, Adam? Oj, gamla. Inte, jag vet inte om jag har något sånt där som är så gammalt liksom, för vad heter det, Magnus och myggan? Det är ju ändå, ja, det har ju ett par år på nacken så att säga. Ja, några. Men något klassiskt är väl också så där, vad hette det? Jönssonligan och jakten på Mjölnir eller något sånt där. Jag tror vi har pratat om det, ja, i något annat menar, ja, avsnitt någon gång. Det är väl sånt där spel som att man känner att det där borde man kunna ha lagt ner lite mer tid på när man var liten och klara, men det var, vad ska man säga, det blev lite för klurigt och då orkade man inte bry sig riktigt kanske. Så ja, men nog mer än, ja, gammalt så har jag inte tyvärr. Ja, men för att det blev för svårt liksom. Ja, typ, eller så här, fan, behöva resa på mig och gå ut i vardagsrum och fråga mamma om hjälp, det orkar jag inte. Jag stänger ner den här skiten och spelar aldrig mer. Alltså, ett sånt spel som jag verkligen hade sen, som jag bara så här, verkligen nopa ur från, det var Braid. Det satt jag och spelade på, ja, men det här utav han, det här pusselspelet, som nej, inte Phil Fish. Inte Phil Fish, vad har han gjort? Nej, det är han som har gjort The Witness nu. Ja, men Jonathan Blow. Det har han säkert. Ja, men Jonathan Blow heter han i alla fall. Nej, men det här spelet satt jag i gymnasiet och spela under tråkiga lektioner tills, och har ni kört det här för att förstå? Nej, inte spelat det. För det handlar om, det har ju ett sjukt intressant koncept, och det handlar om att man spolar tillbaka tiden och sen ändrar sig vissa saker på banan och vissa ändrar sig inte, så måste man så här flytta på saker och sen spola tillbaka. Ja, det är jättebra koncept. Jättesvårt koncept som till slut bara blir alldeles för många nivåer av mindfuck. Så en dag så var det så här, det var inte ens så att jag liksom på något sätt, det var inte så att jag hade fastnat på ett pussel, på ett specifikt pussel, utan det var bara när jag insåg hur många jävla levels av mindfuck det var, då var jag så här bara, alltså, nej, fuck, I'm det not even gonna bother. Ja, jag bara så här, jag bara nej, exakt, jag bara nej, fy fan. För det är, ja, spela det om ni vill få ett riktigt jävla mind, ett gött ligg så att säga, ett gott mindfuck får ni då. Ja, precis. Ja, okej. Okay. Men har ni några så här, alltså, eller vad är det för typer av spel man inte klarar? Tror ni det finns någon speciell sorts spel man inte klarar? För det kan ju vara väldigt många anledningar man inte har klarat ett spel man aldrig kommer klara. Men finns det någon speciell genre eller typ? För mig är det väl typ så här action RPGs på något sätt. Jag vet inte varför. Det är ju Assassin's Creed liknande sånt. Det är därför liksom Shadow of Mordor är ju ett av de spelen som jag aldrig har liksom orkat dra mig igenom. Nej. Men det känns som en liten otippad genre, tycker jag. Men jag har aldrig orkat liksom göra klart Assassin's Creed överhuvudtaget. Jag har bara tröttnat på det. Jag vet inte varför. Det enda som egentligen har en kvar, det är ju Fable egentligen. Men alltså är det bara för att spelet blir tråkigt liksom? Men jag tycker nog det, tror jag. Jag vet inte, jag kan inte svara på varför egentligen. Det bara blir det samma automatiskt med alla actionspel typ. Är det samma med alltså Shadow of Mordor? För det har ju ändå fått väldigt bra betyg. Det är jättebra, det är fint som fan och det är bra gameplay allting. Men jag vet inte, jag tröttnar. Men jag tror eller inte problemet, men det som kanske blir käppen i hjulet med sådana typer av spel är att de är väldigt bra och de ser väldigt bra ut och de funkar väldigt bra, och du spelar liksom kanske några timmar en kväll och gör det några dagar sådär, och du går ganska bra och du kommer ganska långt. Men sen blir det att du kanske åker iväg eller du gör någonting annat under ett par dagar, och då blir det här bara att sätta sig igen på, tror jag, och försöka komma ihåg. Ja, precis, och lite komma in i det där modet man hade för 3-4 dagar sedan, som jag tror kan vara en ganska stor faktor till att man inte kommer igenom de där spelen. Även fast man har spelat dem och tycker att de är jävligt bra, det man har spelat, för att det är bra spel. Men just det där restarten på något sätt på sig självt och att sätta sig in i det, det är nog det som kanske gör att det är svårt att spela klart dem. Alltså, något som jag har märkt som hände mig mycket är just det som vi pratade om innan, just det här att man, det är så praktiskt med spel som Binding of Isaac eller Dota eller CS, att man spelar det så här i liksom omgångar så här, på kanske allt från en kvart till 45 minuter. För att säga till exempel som nu, för ett par veckor sedan så köpte jag ju Batman Arkham Knight, som jag tyckte var väldigt bra. Men det vill inte jag spela i stötar, utan det vill jag sitta med i flera timmar
i rad. Men då känner jag att så här, ska jag kunna sitta i flera timmar så måste jag verkligen isolera mig. Då måste jag typ sätta mig offline på Steam. För det är svårt att hitta den tiden också, den roen att sätta sig ner. Ja, så att nu är det bara en sån, det är nästan en mer så här, nu är det en logistisk sak att det inte finns lika så här. Ja. Fan, det kanske är bara så enkelt att det är tiden som är problemet och att man alltid har något annat att göra. Ja, men sen handlar det också om just det här, vad man faktiskt väljer att göra. För det här har jag pratat om med några på jobbet faktiskt, just det här att man ofta säger, vi pratar om serier då, och man ofta säger så här, fast jag har inte tid med att kolla så här. Men man har ju exakt lika mycket tid som alla andra. Det som jag har liksom så här, när jag så här rannsakar mig själv så här, varför jag inte har tid, det är typ för att när jag kommer hem så sätter jag mig i soffan i 45 minuter och typ surfar Reddit. När jag skulle kunna kolla två avsnitt av en serie liksom, men man bara så här runkar bort tiden. Men är inte det också liksom lite sjukt egentligen hur man då tänker på tid som en grej, så att jag skulle kunna kolla på den här serien. Det är inte liksom att man vill göra det, utan det blir det här måstet nästan, att man känner då att jag skulle kunna lägga de här 45 minuterna på att istället för att ta det lugnt efter jobbet titta på den här serien som någon form av hemläxa liksom. Det är intressant. Ja, det blir Trons typ. Då blir det ett måste. Ja, exakt. Det förvandlas till ett måste istället för ett vill. En njutning. Ja, exakt. Precis. Men vad var vi? Vi kom in på serier. Jo, logistik och vilka typer av spel. Just det var det jag ställde frågan. Har du vad tror du det finns några sådana typer av dem? Vadå, alltså? Alltså just det här, finns det några särskilda typer av spel? Ja, just det. Jag har ju skrivit en liten lista. Jag vet inte om vi kommer till det sen, om vi ska dra igenom dem sen. Jo, vi kommer till det sen. Det här är segwayen in. Ja, precis. Jag vet inte, det är så jävla svårt det där att säga. Jag kan inte kanske säga att det är en specifik genre av spel som i alla fall för mig är så där svåra att kämpa igenom, utan jag tror att för mig handlar det så jävla mycket om, vad ska man säga, någon form av dagsform på vad man känner för. Vi vinner mycket på sportreferenser idag. Ja, mycket, ja precis. Dagsform och problemet är väl att dagsformen och det inprogrammerade i hjärnan har ju blivit starta datorn, starta Steam, starta Isaac, spela. Alltså det är så jävla inpräntat i mitt huvud, så det går liksom inte att spela något annat. Jag satt och körde Stardew Valley liksom för någon dag sedan i flera timmar. Men det var ju för att jag satt hemma hos tjejen då på laptopen där och spelade, så jag kunde liksom inte spela Binding of Isaac då istället. Men, ja. Alltså nu, jag tycker också det är så gött att spela Dota, för det blir samtidigt en sån social sak, att så då kan man catcha upp med lite vänner liksom. Det tycker jag också bara skönt. Om man inte pallar, dra hem till någon polare, ja men då ses man inom situationstecken över en match Dota eller så. Jo men absolut, det kan ju bli mer än bara att du, ja men som du säger, att man bara spelar ett game Dota. Det kan ju också bli det där att man får, ja men prata bara med sin polare om, man behöver inte ens prata om Dota då, utan man kan ju sitta så här väldigt casual och spela och sen prata om vad fan man har gjort under dagen istället. Men det jag tänkte komma till just med de här typerna av spel, eller om det skulle vara en viss genre spel. Innan jag började komponera min lista, eller när jag kollade igenom mitt Steam-bibliotek efter vilka spel som jag faktiskt aldrig kommer klara, så tänkte jag så här, ja men det kommer nog bli en viss typ av spel. Och sen insåg jag att det var fyra i princip totalt olika spel som jag har, som jag verkligen, verkligen vill klara, men som jag tror att jag aldrig kommer klara. Och jag vill dra mina lite snabbt och sen kan ni få ta era. Så. Men det är framförallt, det är fyra stycken. Och det är på plats nummer ett, och den som verkligen är först över ett spel jag vill spela men jag tror aldrig jag kommer palla, det är Dead Space. Det är ett spel jag till och med hade med på min så här bästa spellista, men jag har ju aldrig klarat det, vilket jag skäms lite över. Och anledningen till att jag aldrig klarat det är för att jag har spelat typ kanske 6-7 timmar en gång, och sen formaterade jag datorn eller om jag köpte en ny dator, och då trodde att spelfilerna sparades i molnet. Det gjorde de inte. Vilket de inte gjorde. Så jag bara, fan. Ingen molnsparing här. Ja, och sen spelade jag det kanske ett halvår, år senare. Tänkte, ja men nu ska jag ta tag i det här igen. Kom kanske 8-9 timmar in
så här, lite längre liksom så här. Och sen formaterade jag datorn och var bara dum i huvudet och glömde spara filerna. Så då insåg jag bara nej, och nu är jag där jag är liksom. Nu pallar jag inte ta det i, alltså för tredje gången. Plus att spelet är så jävla läskigt, så att jag sitter in och kan sitta och palla och bli rädd. Rädd i 9 timmar för att komma tillbaka till det. Ja, men precis, bara för att komma igenom det så här. Det kommer ju vara 9 bra timmar, det vet jag. Men det kommer samtidigt vara 9 ganska störiga timmar, för att jag vet att jag redan gjort det här, bara för att liksom komma till slutet. Jag har så här övervägt att typ kolla en let's play eller så här, alltså bara för att få vad som liksom Men det känns som ett så jävla half measure. Jag vill inte det. Jag vill kunna känna att jag har spelat det. Mm. Och inte bara se någon annan spelare liksom. Men sen på plats nummer 2 är XCOM. Och det säger ju alla är så jävla bra. Ja, det får mycket praise liksom. Vilket jag tror det säkert är också. Men jag vet inte, det är inte min typ av spel. Jag spelar typ, det är också ett sånt spel jag har försökt spela typ 3-4-5 gånger och kommit 20 minuter in och sen bara inser att så här, jag tycker inte om managing-spel. Alltså, även om man tycker om managing-spel så är inte det en tecken på att du ska spela XCOM, för jag tycker inte heller om XCOM. Och jag älskar managing-spel. Mm-hmm. Så att, men du tycker inte om XCOM? Jag tycker XCOM, inte om XCOM, alltså. Jag vet inte varför. Nej. Jag fastnar bara inte. Du är några första som jag hört som faktiskt, inte bara praisar skiten ur XCOM. Alla, särskilt när tvåan kom, så var det bara XCOM. Och så, det var lätt att följa strömmen också, tänker jag. Jo, det är det väl. Sen faktiskt på plats nummer 3 så har jag Grim Fandango. Mm. Och det är ett sånt spel som är så jävla lätt att värma över, för att alla gamers i hela världen älskar Grim Fandango. Och jag började spela det när de släppte den här remaken. Men jag var så här, och det är typ först nu jag erkänner det för mig själv, att det är faktiskt ganska tråkigt. Så att jag tror inte jag kommer kunna spela det. Kontroversiellt. Det är väl ett bra spel. Jag förstår att det finns en verkligen jävla cult-following, för det är ett speciellt spel. Men det tar mig fan ganska tråkigt. Det tycker jag också. Men det är... Ja. Skönt, det får man inte säga. Nej. Får man inte säga det här jävla landet. Och sen är på sista plats är Ori and the Blind Forest. Det har vi samma och, där. Ja, det är ju verkligen, det är ju roligt, för att jag vet Ari satt och jag satt liksom och man kan ju kolla, alltså man kan ju så här broadcasta Steam. Mm. Så jag satt och kollade via Steam när jag spelar här. Och enligt honom då så är jag typ 1 minut från att klara sista bossen. Men jag dog säkert 30 gånger på ett och samma ställe så här. På sista bossen, för man blir jagad liksom av den här fågeln. Inga spoilers, jag har inte ens kommit. Nej men man blir det är en jag-chasing-scen liksom. Kommer man utanför skärmen så fuckar man. Och det är så jävla svårt, för jag ser inte vart jag ska. Det går så snabbt, banan är konstig, man måste göra ett sjukt jävla hopp som är svinsvårt, och jag fattar inte vart jag ska ta vägen. Och då tar du den enkla vägen ut och ger upp alltså. Ja, jag gav upp och sen har jag aldrig mer startat spelet. Och det, jag säger, I never looked back. Det är väl, det finns en, jag vill typ klara det, men samtidigt säger jag bara, jag orkar inte. För att jag kommer bara behöva sitta och ragequitta. Och precis som du sa Adam, nu har jag ju glömt hur man spelar liksom. Ja. När jag spelade så var ju grymt, då satt ju så här alla hopp i ryggmärgen. Nu måste man lära om sig. Om ja, det, då är det ett jävla moment man ska ta sig över igen och, ja. Men det är ju det är en jävla bra story, så det går ju, man kanske ska sätta sig med det. Ja, ni då, har ni några någon slags lista? Ja, jag har också komponerat en lista om 4 här. Ori and the Blind Forest är väl lite det här, det är ju samma där då, men det är väl lite som jag pratar om, att man, det är schysst att köra ett spel liksom när man verkligen sitter i flera timmar och kör, men sen är det svårt att komma igång igen sen, och det är väl det som är problemet med det. Jag körde det några timmar först, tyckte det var jävligt bra, stängde av det för att liksom, jag vet inte, käka middag, och sen har man aldrig startat upp det igen helt enkelt. Okänd anledning. Men du har ändå inte kommit så långt. Nej, alltså, jag har inte kommit liksom så långt som du har, men ja, så är det med det i alla fall. Sen har jag Darkest Dungeon, det här hat-kärleksspelet. Som är jättesvårt. Ja, det är väl också, det är också så här ett management-spel i grund och botten. Det är väl mer så här
Det är väl lite party management. Ja, precis, precis. Ja. Det är ingenting spel så där som är som jag trodde skulle liksom funka och vara intressant för mig, för att det är så mycket skit man måste ha och tänka på och bry sig om. Och, men det är ju väldigt bra, men problemet blir ju att du kan ju ha hur kul som helst, det är jolly good day, hey, och sen så kommer du in i någon grotta och alla dina gubbar dör. Och du tappar alla dina saker och man bara ner med huvudet i skrivbordet och bara nej, jag orkar inte mer. För en kompis skrev till mig på Twitter häromdagen bara, eller inte till mig men skrev på Twitter, typ så här: klara äntligen Darkest Dungeon, jag tyckte verkligen om det men jag vill aldrig göra det här nej, igen, typ. Nej, men det är verkligen den känslan man får när man har kört liksom ett tag, och det ja. Jag krädde honom då om han klarar det, för det kommer jag aldrig, det vet jag liksom att det kommer jag aldrig göra. Vadå, alltså försvinner du liksom, eller är det som att alltså, du man får typ ju man får ja, alltså gubbarna är permadeff på, men man får in nya liksom karaktärer varje så här vecka som det utspelas i spelet. Men det är ändå att om de har grejer på sig så kanske det försvinner, och det tar ju väldigt hårt på moralen, de här gubbarna man har levlat upp under en lång tid, och så blir de slaktade av en jävla gris som spyr på dem. Nej, pallar inte det där alltså. Sen har jag ett gammalt spel. Ja, men det är kanske, ja, det är Harry Potter och hemligheternas kammare till Game Boy Advance. Ja. Ja, det kanske ni har någon något minne. Jag har faktiskt spelat det också. Mm. Det måste vara typ Game Boy Color. Nej, Advance? Det var Game Boy Color. Eller? Ja, det är Game Boy Color. Förlåt. Ja, det är det. Men jag körde det på mitt Game Boy Advance. Ja, men det var Game Boy Color. Det var så här att jag satt och körde och sen så jävla, jag var liksom, man körde på som fan, men sen kom jag lite som du är fast på den här fågelbossen på Ori, Johannes, så var jag fast på basilisken eller vad fan den heter. Och satt och dog och jag bara nej, det här jag skiter i det här. Jag orkar inte bry mig om den jävla Leviosa och allt fan vad det heter. Den här jävla ormjäveln kan fan dö, brinna i helvetet. Så det, men de spelen var väl ganska bra. De var väldigt bra vill jag minnas. Det var PC-spelen väldigt roliga faktiskt, men otroligt svår. Jag vet inte om det kanske är sista bossen. Jag vet inte om det kommer något mer efter det. Det är sista bossen om man tänker hur filmen slutar. Jo precis, det borde ju vara sista bossen. Så där är jag fast liksom där. Och sen mitt sista spel, det är Pokémon faktiskt. Oj, ja, men om man tänker att klara Pokémon går ut på att fånga alla Pokémon i spelen. Och det, när jag sitter och tänker tillbaka, så har jag nog faktiskt aldrig gjort det, att fånga alla Pokémon i något spel. Nu är det ju praktiskt taget omöjligt. Nej, jag skulle säga att det är enklare nu med online tradingen och sådär. Det är lite så här när man, det är ju min absoluta favoritserie av spel någonsin, men jag har aldrig klarat något av dem på riktigt, eller vad man men ska säga. Men skulle du säga att du spelar då första generationen, skulle du känna dig nöjd om du fick alla 150 där, eller 151 MU med i första? Ja, det går ju att få någon med någon bugg där liksom. Ja, men alltså, eller att jag skulle känna någon satisfaction av att göra det, eller hur menar du? Ja, men skulle du känna dig klar, eller skulle du känna shit, nu har jag typ 700 Pokémon kvar i de andra generationerna? Nej, jag skulle inte känna så här att åh, nu är det nästa spel, utan jag vet inte riktigt vad jag skulle känna. Jag tror inte jag skulle känna så mycket faktiskt, för den, jag vet inte, tanken om att fånga alla liksom är lite så här, det spelar inte så stor roll för mig så. Då har du större anledning till att fortsätta spela. Ja, men alltså, det har verkligen aldrig varit ett mål för mig så här. Nej, det har ju inte varit det för mig heller, men det var ju bara när jag tänkte alltså, om man ska klara det på papper. För när jag var liten hade jag en kusin fortfarande, men och jag var såhär, sa att jag har värvat Pokémon. Han bara, ja men har du fångat alla? Ja, jag hatar de där kidsen på skolgården. Och jag bara, nej. Han bara, men du har inte värvat. Jag bara, ja, men det är lite, man blir shame lite lurad där av att när man har klarat Elite 2 och slagit sin rival än en gång, så går rulla efter texterna och sådär. Så man blir lite som klart att som liten så kanske man tänker att ja, men nu är det fan klart här. Sen kommer de där uppsnofsiga skitungarna på skolgården. Robert kommer. Han har åkt hela vägen från Vinslöv och kommer och säger till att fånga alla 50. Han pratar inte sådär i Skåne, men jag tänker att han är smått. Det är lite som inte sitter helt i huvudet på honom. Men det är så Henrik, bra det här med Pokémon, tänkte jag på, att det är ett sånt crescendo du bygger alltså, med de här Elite Four, och sen kommer rivalen som bygger någon slags superklimax i spelet. Ja. Och sen bara, du har inte fångat alla. Nej, precis. Då är det så jävla antiklimax. Ja, verkligen.
Henrik, har du någon sån här form av lista också? Alltså jag har ju spel på en lista här som jag inte har klarat, som jag kanske vill klara men jag aldrig kommer klara det. Som du ändå har fastställt, du känner dig själv bra nog liksom. Ja, precis. Jag har ju nämnt Magnus och Myggan. Men den ger vi dig ett free pass på. Ja, det är skönt att ni rättfärdigar det i alla fall. Ja, jag tycker jag verkligen. Sen har jag två spel egentligen här som jag aldrig kommer klara. Det är Ninja Gaiden. Ja, just det. Men är det av på grund, alltså, det är svårt. Det är bara därför, för att både 8-bitars liksom spelet och Xbox-spelet är sjukt jävla svåra. Jag tyckte det var så jävla coolt. De ninja och slice upp folk, skitcoolt. Men så bara, nej fan, jag klarar inte den här bossen. Det går inte. Jag har suttit och spelat Hyper Light Drifter nu. Jag har läst att det är jättesvårt. Ja, bossarna särskilt är fucked. Alltså de är, vissa är det man säger bara, man bara, hur ska det gå? Jag märkte att den bästa taktiken är att bara vara hyperaggressiv. Istället för att försöka kajta dem mot dödsrön ska man bara hoppa rakt på och bara skjuta. Är det därför det heter hyper light? Kanske, hyper aggressive. Ja, fortsätt tänka. Ja, sen har jag ju då en liten kombo här, en kombotallrik med Aris favoritspel. Härta med Bastion och Transistor. Som jag köpte för att Ari har rekommenderat röven av de här spelen. De ligger i Steam-biblioteket och bara tittar på mig. Har du någonsin startat dem? Nej. Jag har ändå startat Bastion och kört någon timme med dem. Visst. Nej, men aldrig. Jag tror jag aldrig kommer göra det heller, för nu känner jag bara så här, skitsamma. Bastion är ett sånt spel som jag, för det har inte jag heller klarat, men spelat 2 eller 3 gånger, men aldrig klarat. Och det är ett sånt spel som jag bara har spelat när jag inte haft tillgång till min PC. Jag säger bara, fuck, vad har jag på min Mac som ändå är, jag vet är ganska bra kan spela. Jo, men Bastion. Ett riktigt nödkort alltså, det är det. Ja, verkligen. Ja. Det är bara så här, det har verkligen varit plan B. Nödraketen av spelvärlden. Ja, verkligen. Där hör du, Harry. Ta din jävla kombotallrik och dra. Det är så mycket hat nu på Arie när han är liksom i London. Han till. Ja, kan försvara sig. Har du mer, Henrik? Jag har mer. Ja, klart jag har mer. Hur många har du? jag har två till egentligen, men ett har jag nämnt, och det är Middle Earth. Så den skiter vi. Vad nämnde du, Middle Earth? Ja, Shadow of Mordor. Ja, jag tänkte zonia ut. Nej. Det... Men ett spel till som jag har, det är Hotline Miami. Jag tycker det är jättebra spel, och jag spelade ganska mycket. Jag har kommit ungefär halva spelet. Vilken bana har du fastnat på? Minns du det? Jag vet inte, det var så länge sedan nu. Okej, för det finns en bana som är ganska notorious, som är när man är på ett sjukhus. Ja, det är inte det, tror jag. Och inte har sina vapen. Nej, det är nog inte det. För den är svår. Jag tycker det är jättebra, det är bra musik som fan i det, och jag är fräckt. Men det kommer jag aldrig någonsin klara. Jag kommer aldrig orka sätta mig in i det igen. Det är väl, alltså, nu ska jag komma så här och säga att så här, ja, men det borde du klara. Men det här är en sån sak, det går inte att övertala någon att klara. Nej, det är spel. Så alltså, konstigt egentligen är ju... när man tar upp den diskussionen på något sätt, kan jag tycka. Det är ganska intressant också när man hör om någon som spelar ett spel. Så bara, nej, men det där måste du klara. Bara, ja, det är klart borde det. Men... Ja, men för det blir ju ens personliga nemesis på något sätt. Ja. Det är bara en själv som kan ta av det slutet. Nu vill jag sätta mig igen och försöka klara det här. Så att man kan ju inte blama någon för att de inte klarar det. Men med det sagt så borde du verkligen försöka klara Hotline med mig, Henrik. För det är väldigt bra. Jaha, var vi klara där eller? Vi har kommit till slutet typ på mitt manus. Ja, jag kanske har någon grej till som jag vill... En liten bonus, en liten något bubblare. Något som jag har tänkt på i alla fall. Ja, just det, du hade en annan vinkel. Jag har en liten vinkel så att säga. En liten shit. Och det är, jag tänker på multiplayer-spel som jag bara spelar för multiplayer, som har singleplayer-kampanjer. Kan du droppa något exempel som man får? Alltså jag har båda StarCraft, alltså 2:an och Brood War, alla de. Sen har jag Heroes of Might and Magic, som jag aldrig någonsin har kört scenario eller så här storyn på. För jag orkar inte. Och sen Quake har jag aldrig orkat dra mig igenom liksom storyn på. Men såna spel. Jag visste typ inte ens att Quake hade en story. Det är ju sån här, det är ju typ samma sak fast det spelar mot bottar egentligen. Nej, men det där är intressant i alla fall, alltså, på StarCraft tänker jag att det, för det är ju ett sånt otroligt inbitet liksom multiplayer e-sportspel, så det är så här,
Det är väl också, skulle man kunna tänka sig att folk skulle kunna bara, vad finns det single player? Finns det ett story mode där? Verkligen. Men däremot, jag är faktiskt precis tvärtom där. För att så här, nu, jag kommer aldrig spela StarCraft, varken multiplayer eller single player, för jag gillar inte RTS. Men skulle jag köpa det, då skulle jag bara spela single player och inte multiplayer. Men det är bara för att du är rädd för att få så mycket stryk online. Ja, oj, gud, jag kommer få så jävla mycket spö i StarCraft 2. Alltså, eller oavsett vad. Skulle du ställa över. Ja, men så där tänker jag inte ens liksom försöka. Så där, skulle jag köpa StarCraft, skulle jag bara spela single player faktiskt. Ja, det är lite konstigt där, för jag har ju nästan bara blivit introducerad med alla de här spelen i multiplayer sammanhang. Mm. Det är på LAN, det är med kompisar jag liksom pratat med, och då är det bara multiplayer. Och sen har jag upptäckt att de har singleplayer i efterhand. Har du klarat Warcraft 3-kampanjen? Ja, den har jag gjort faktiskt. Ja. Jag tror jag har klarat alla. Jag är inte säker faktiskt. Men det är ju också, det är annorlunda, för jag älskar ju Warcraft loren och jag ville följa den liksom på något sätt. Jag tycker att StarCraft har inte samma, många kommer hata mig nu, men StarCraft har inte samma tyngd i loren som Warcraft har. Nej. Och det är väl det, alltså. Sen nu när Heroes of the Storm har kommit, så är det ju jättebra, för då får man ju alla heroes från alla universum. Ja, just det. Ja, det är nice faktiskt. Håller de på att fila på någon Warcraft 3 remake eller så? Ja, de har pratat om det i alla fall. Ja, för det känns ju, jag tänkte så här, jag har inte ens hört några rykten eller någonting. Jag bara frågar, för att det känns ju som en jävligt i tiden sak att göra en remake. Jag tror det kommer med det, alltså, när Warcraft-filmen kommer och liksom intresset kommer att väckas. Ja, då passar de på, då passar de på att slänga ut lite remix. Om du som lyssnar vill prata med oss, så har vi både Facebook, Instagram och Twitter, där vi heter Ventilpodd på alla ställen. In och kommentera där och skriv vad ni har för spel ni aldrig kommer klara, eller om det finns några spel som du tycker att vi verkligen borde klara. Och nästa vecka, ja, vad blir det då? Vet jag inte riktigt. Vi hoppar ju över ett ämne, för att vi kom på att det var ett tråkigt ämne. Så att vi får se om vi kör det ämnet i alla fall, eller om vi, ja, då tycker jag bara att vi säger att nästa vecka så blir det ett helt nytt avsnitt av Ventil med något nytt spännande. Ja, det blir ämne. Överraskning. Mm. Det blir överraskning. Som ett Kinderägg fast med ett Ventil. Det kan vara som helst. Istället för en jättedålig leksak. Exakt, så blir det. Exakt så blir det. Ja. Och så kanske är det tillbaka också, så kan vi kanske köra ett Muse-avsnitt. Ja, nej, jag vet inte. Han kan sitta och flamma på någonting som han alltid gör ändå, så att... Ja, det kan man säga. Han är så jävla... Jag ska inte ens försöka här med oss. Det går inte. Jag var på väg. Men har ni något avslutande att säga? Annars tänker jag säga hejdå. Nej, vi önskar alla bara en trevlig jul. Ja, trevligt. Okay. Det skämtet är så duktigt. Det är jättebra. Tack för att ni har lyssnat, och jag hoppas ni har en bra vecka, så hörs vi snart. Hej då. Adjö. Hej då.